Ja, är man första matchen för dig i år och det tog bara 12 minuter, sen fick du bombat in bollen där. Vad känslan nu, hur är den? Nej, det är väldigt god känsla. Viktigt att börja med mål så, och sedan gå i mål, ja, det betyder mycket. Och matchen idag då, 3-2 slutar det här idag mot Utsikten. Vad tar du med dig? Nej, vi skår ju 3 mål som är positivt. Vi kunde ha ännu fler, 4 och 5, och skapa en del. Men så slipper vi in 2 enkla mål som vi må, ja, pröva att få bort. Annars helt ok kamp, men vi har mycket att jobba med och vi kan mycket bättre än det här, så det är bara att jobba på. Om vi backar igen till ditt mål då, den 12:e minuten, ta oss igenom vad var det som hände? Nej, vi vinner ballen och det är Gustav som spelar med ut. Jag tar med ballen, driver inöver i banan och så kommer Emil på ett väldigt bra löp på höger sidan som gör att vänstre stopparen tar ett går lite sida där och då blir det rum till att skjuta och då gör jag det och ballen går i mål. Ja, bra publikstöd fick vi med oss idag också här. Var så här tidigt på året, vad tar man med sig? Hur viktig är publiken för er? Nej, extremt viktig. Det är, ja, otroligt hur bra de möter upp och hur mycket tryck de lager. Det är väldigt gött att spela kamper där och hoppas de fortsätter med det samma utöver i nästa kamp nu, så det blir gött. Grymt. Tack så mycket, man.